Hej hej och hjärtligt välkomna till en sprillans ny splix.io-video här på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm tisdag på er kära tittare och bästa vänner. Som sagt, lite splix.io på agendan alltså idag. Och jag har ju gjort några splix.io-videor tidigare här på Rickeboy, men jag kände ändå för att ta och göra ytterligare en. Så vi tar och kör igång direkt helt enkelt. Vi döper oss och så tar vi och sätter igång. Vi blev gröna denna gång. Och det är 25 spelare sammanlagt på den här banan. Och ja, för er som har sett den här videon och det här spelet tidigare. Kanske främst spelet då förstås. Så ni vet vad det går ut på. Men för er som inte har sett det här spelet tidigare så går det här spelet alltså ut på att man ska bli så stor som möjligt. Och som ni ser så blir man först en liten orm. Det blir som en liten trail bakom en. När man åker ut på ofärgade block eller mörka block eller vad man ska kalla det. Och sedan när man åker in i sina egna eller block av sin egen färg så då blir de helfärgade block. Haha, där tog jag ut min granne. Och som sagt, målsättningen så är att man ska bli så stor som möjligt. Och det här spelet är ganska tyst, så därför kommer jag precis som vanligt när jag gör den här typen av videor. Jag kommer att ta och lägga in lite musik i bakgrunden på videon nu. Vi är redan på plats nummer 12. Det är nice. Och vi har redan lyckats ta ut en spelare. Så det bådar gott, kära tittare. Hoppas att det fortsätter i den här andan också, i framtiden. Någon med 14438 i storlek är på plats nummer 1. Där fick jag ytterligare en spelare. Det är nice. Nu är jag på plats nummer 11 också. Snart kommer jag förhoppningsvis in på topplistan om jag inte går och dör. Man vet aldrig. Det gäller att vara väldigt försiktig här, kära tittare, så att man inte går och dör. Putin är också med. Det var lite roligt. Putin är... Nu försvann Putin. Putin var med, vill jag då ta och säga. Men sedan försvann Putin. Här är någon orange typ. Som jag väldigt gärna vill ta och eliminera. Men... Jag vet inte riktigt var... vad ska vi säga? Alltså var det här huvudet på personen är. Men under tiden som jag söker efter det så tar jag och skäl lite block från personen och färgar dem gröna istället. Ja, som sagt, kära tittare, hoppas att allting är riktigt bra med er och ifall ni vill se mera utav splix.io här på kanalen så får ni naturligtvis skriva det i kommentarerna. Så kan jag garanterat spela in mera splix.io i framtiden för att jag tycker att det här är riktigt roligt att spela. Det kan bli stressigt emellanåt men för det mesta tycker jag att det är riktigt avkopplande och kul att spela in. Och ifall ni själva vill ta och spela in det så är länken alltså splix.io och länken till spelet finns också i beskrivningen. Så man kan ta och klicka där också om man vill. Nu är jag på 6:e plats. Nu är det bara 20 spelare kvar på den här banan. Nu är jag på 5:e plats, men det var nog en 6:e plats. Det var jag som hoppades på för mycket kanske. Här är också någon. Jag kom fram till i en tidigare video att det var väl ganska svårt att ta ut såna här spelare som står stilla. Det kan hända att den här spelaren försöker lura mig. Och att så fort jag kommer i närheten så kommer den att sätta igång. Så jag tror faktiskt att jag... Så där kommer jag att göra. Jag vet inte ifall jag kan ta ut spelaren. När den står stilla riktigt. Jag vågar inte riktigt försöka heller. Haha, där fick jag ytterligare en spelare. Joho, det där var min tredje kill för idag. Det här bådar riktigt gott, kära tittare. Jag är nöjd och glad.
Okej, kära tittare, vi närmar oss påsk också. Nu på fredag så är det långfredag och ja, det är nice. Jag hoppas att ni har riktigt trevliga planer inför påsken. Ifall ni vill får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna hur ni kommer att fira påsk i år. Ifall ni har några intressanta planer eller några traditioner när det kommer till att fira påsk. I så fall får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna och dela med er helt enkelt av vad ni kommer att göra nu under påsk. Och ifall ni inte har några speciella planer får ni naturligtvis också skriva det. Ifall ni bara kommer att chilla, endera med familjen eller själv, eller ja, oberoende av hur ni kommer att fira påsk så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna. För att jag är väldigt nyfiken att få veta det, kära tittare. Här har vi en blå spelare också som är väldigt försiktig av sig. Jag vet inte riktigt hur jag ska lyckas eliminera personen. Okej, jag ska kanske inte klaga riktigt för att jag är också ganska försiktig av mig. Så jag kan kanske inte riktigt klaga. Oh, det där var nära. Jag är femma för tillfället. Och där fick jag ytterligare eliminera en person. Så nu har jag eliminerat 5 stycken i den här matchen. Yippee! Det här kan nog kanske vara en av mina absolut bästa rundor hittills. Jag tror nästan det, kära tittare. Jag hade en runda tidigare också som jag körde i en av mina tidigare videor som också var väldigt lyckad och bra. Men nu minns jag inte riktigt exakt hur bra det gick där. Men jag minns att jag var väldigt nöjd även med den rundan. Så det är ju roligt. Haha, där fick jag dig också. Äntligen fick jag den där blåa, väldigt försiktiga personen. Huh, vilken pers det där blev. Här har vi Tori. Tori är finska för torg, men det kan också betyda någonting annat. Tori är för övrigt också en sida på internet där man kan sälja saker i Finland. Där fick jag Tori eliminerad också. Nice. Ja, så för att dra en parallell så kan man kanske säga att Tori.fi så är Finlands eBay-ish. Eller någonting liknande. Så ja, det var nice. Jag undrar ifall det faktiskt var någon finskspråkig som var och spelade just nu. Eller ifall det bara råkade sig. Kanske Tori betyder någonting annat också på något annat språk. Det vet jag ingenting om. Oj, här har vi en orange. Aj, aj. Det där är också en sån där försiktigen. Nu gäller det att vara smart och ha en snabb reaktionsförmåga här. Och det är ju de som har tittat på mina tidigare videor av Splix.io. Så de vet att det här med snabb reaktionsförmåga är kanske inte riktigt min stora styrka. Faktiskt. Men vi kämpar på. Jag bara hoppas och väntar på att den där personen ska göra något misstag. Huh, där fick jag ytterligare en. Nu har jag dödat 8 spelare. Yippee! Och jag är på plats nummer 6. Någon som heter 5 stycken Å. Alltså, Å är på plats nummer 7. Det är nice. Det måste ju vara någon som har tillgång i alla fall till den typ av alfabetet som vi har. För att i Storbritannien har man inte mig veteligen. Nej, där dog jag. Det där var en smart spelare. Väldigt smart. Jag trodde att personen var AFK. Men personen bara stod och väntade på att någon skulle komma i närheten. Och sedan när personen såg att jag i det här fallet var väldigt nära. Så då högg den till och gick från att vara AFK till att döda mig. Det där var väldigt, väldigt smart. Jag borde ha varit lika försiktig där som jag var i förra gången jag träffade en person som faktiskt var AFK. Det där var väldigt smart där. Jag var dum nog att gå i den där fällan.
Väldigt smart där. Verkligen. Jag måste ta det mera försiktigt nästa gång. Verkligen, för att det där var dumt av mig. Jag borde ha insett att den där personen faktiskt kunde luras också. Ja, men för att återgå till det som jag pratade om tidigare. Det måste vara någon person där, alltså den som hette O, så måste ha tillgång till den typ av skrivbord som vi också har. Nu vet jag inte riktigt vad det kallas. Eller inte skrivbord utan tangentbord. Förlåt mig, tangentbord var ordet jag sökte. Eftersom i Storbritannien så har man inte tillgång till den typen av tangentbord som jag använder. Eftersom de inte har O, Ä, Ö i sitt alfabet. På engelska så används inte O, Ä, Ö. Så därför känner de inget behov av att ha tillgång till samma typ av skrivbord. Förlåt, nu sa jag det igen. Jag menar naturligtvis tangentbord. Jag har stora problem med att sära på tangentbord och skrivbord. Men det som jag alltså menade så var tangentbord. Förlåt så mycket för förvirringen. Okej, kära tittare. Min timer visar att det är ungefär 8,5 minut kvar tills den kommer att ringa. Så vi tar och hoppar in i en ny runda. Denna gången blev vi blåa. Det är 17 spelare på den här servern. Jag undrar... Jag hater detta, är det någon som heter. Det måste vara någon dansk eller norsk eller liknande. Kanske norska. Danska är kanske inte lika lätt att förstå som norska. Så det där måste nog nästan vara norska, skulle jag säga. Vi hoppas på att det går lika bra den här rundan, kära tittare. Så att vi kanske kan hamna på en sjätte plats igen. Eller en femte plats. Och att vi lyckas döda lika många den här rundan. Det skulle vara riktigt nice. För jag är väldigt nöjd med förra rundan. Ännu nöjdare ifall jag inte hade gått i den där fällan. Och förlåt, kära tittare, för att jag är så förvirrad. Att jag säger skrivbord när jag menar tangentbord. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det, kära tittare. Oj. Nu måste jag vara försiktig för att här kommer... Haha! Där slog spelaren knut på sig själv. Det kan man också göra. I rena paniken. Det var ju bra för mig. Då får jag vara lite för mig själv i alla fall. Tills vidare. Jag undrar om det här är samma blå som jag träffade tidigare. Det här är Ahmed i alla fall. Nej, jag var för sen. För långsam. Så tragiskt och jag blir ju... Haha! Bättre lycka denna gång i alla fall. Där fick jag dig, Ahmed. Denna gången lyckades jag drepa dig. Oj, vad dramatiskt det där lite, men så är det. Nu ligger jag på en 10:e plats. Jag hoppas kunna avancera. Vi får se hur det blir med den saken. Jag borde kanske spela lite mer safe och inte vara så kaxig. Utan jag borde kanske inte försöka växa så mycket på en gång utan växa långsamt istället. Vi får se. En femte plats borde vara det bästa jag har hamnat hittills idag. Som sagt, jag hoppas kunna hamna på en bättre placering i den här rundan. Men vi får se hur det blir. Här har vi en grön spelare också. Kamak. Nej! Jag var för långsam. För långsam. Haha, där fick jag dig. Huh. Det blir lite stressigt faktiskt mellan varven det här, kära tittare. Även fastän jag skröt att det var ett spel som var ganska avslappnande. Men som sagt, när man hamnar i närstrid, om man kan kalla det så, så då är det ganska stressande. Två stycken kills har jag lyckats få hittills idag. Det är nice. Och då pratar jag alltså om den här rundan. Jag fick 8 stycken i förra rundan och 2 hittills i den här rundan. Så då har jag alltså lyckats få 10 stycken kills sammanlagt idag. Det är nice.
Den här gången ska jag inte gå i samma fälla som tidigare, när jag trodde att spelaren var AFK, så jag tänkte ta ut den. Så ifall jag ser någon spelare som verkar AFK, så ska jag faktiskt vara smart och inte tro att spelaren faktiskt är AFK. Gillette Wirth, om det är så man uttalar personens namn, det är lite oklart. Men så stavar personen i alla fall sitt namn. Nu är jag 7. Det är nice. Nu har jag 2 stycken bredvid mig. Jag känner mig ganska inträngd här. Men vi ska se. Oj. Nu är det stressigt. Verkligen. Nu kommer adrenalinen här. Du får vara i fred där i ditt hörn. Annars kommer jag att få hjärtstillestånd eller liknande här. Och det vill jag nog inte. Säger jag och åker tillbaka ändå. Men nu åker jag uppåt istället. Jag går och hoppas återigen på att den där spelaren ska göra ett misstag så att jag lyckas drepa den. Men det är nog kanske för mycket att hoppas på. Vi ska se hur det blir. Nu skäl jag lite av den där spelarens massa. Eller block, eller vad vi ska kalla det. Aha, där kommer någon som heter Kick också. Nej, jag trodde jag skulle hinna. Nej, jag dog. Smart där och väldigt bra. Väldigt bra jobbat, det måste jag verkligen säga. Riktigt bra jobbat av spelaren där. Verkligen. Jag fick 8 stycken kills i den första rundan och 2 stycken kills nu i andra rundan. Så det innebär alltså att jag sammanlagt har fått 8 plus 2, alltså 10 stycken kills idag. Det är jag väldigt nöjd med ändå, måste jag säga, kära tittare. Jag tror faktiskt att vi tar och avslutar redan nu. För att min timer visar att den kommer att ringa om ungefär 1 minut. Och då har det alltså gått 20 minuter sedan vi började spela in idag. Så jag tycker att 20 minuter är en ganska lämplig längd på en video. Vi ska se, här stod det någonting om bästa placering. Vi ska se. Number 4 highest rank. Nice. Så då har vi alltså hamnat på nummer 4 idag. Så det är jag riktigt nöjd med, kära tittare. Tydligen så var vi uppe på nummer 4 en liten stund. Så det är jag väldigt nöjd med. Det blev visserligen ingen pallplats idag, men jag är ändå som sagt väldigt nöjd med min fjärde plats. Okej, kära tittare. Med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Och som sagt, skriv väldigt gärna ifall ni vill se mera utav Splix.io här på Rickeboy, så kan jag garanterat spela in mera av det i framtiden här på kanalen. Sedan ska vi också ta och titta framåt tills nästa video kommer upp. Och nästa video som kommer upp här på kanalen så kommer att komma upp på självaste långfredagen. Alltså nu på fredag den 7. Där ringde min timer också. som sagt, nästa video kommer att komma upp på självaste långfredagen och det är alltså nu på fredag den 7 april 2023. Och då står det i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och hoppa in i Eurotrucks värld. Vi ska alltså ta och fortsätta vår resa från Gras
där vi stannade lastbilen i förra avsnittet. Och vi ska ta och se vart vi styr vår lastbil i nästa avsnitt, alltså av Eurotruck, nu på fredag. Videon kommer att komma upp klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland, precis som vanligt. Ha nu en fortsatt trevlig vecka, så träffas vi på fredag den 7 april 2023 klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tjenixen och hejdå!